Äntligen fredag, och just denna fredag rusar både Ericsson och Truecaller. Och inte nog med det, vi har även ett otroligt uppställ i dagens börslunch. Varmt välkomna. Börsen är ner 0,2%, borde vara gladare för det är fredag den 23 januari och Lotta Faxén samt Peter Gandalf Lagerlöf sitter med oss i studion. En gång i tiden en dynamisk duo, idag bittra rivaler. Ska vi säga något om börsen också innan vi kommer ut ständigt? Bara bråka. Från början. Ja, men jag tycker väl ändå det känns lite bättre än vad det gjorde i måndags. Då. Eller vad tycker du, Peter? Nej, men jag tror man ändå har lärt sig att inte reagera för mycket på vad Trump tar sig för. Så här. När det var den här Liberation Day, då var det en väldigt kraftig reaktion under en kort period. Nu så, som någon kollega sa med till morse, nu hotar man med att NATO håller på att lösas upp, så här, börsen är 2%. Och nu är den tillbaka nästan. Så att, någonstans så har man kanske lärt sig att sila lite grann vad som sägs från USA. Även om det förstås är beklagligt på många andra sätt, men börsen kanske har lärt sig att se på andra saker. Jag är lite rädd för den dagen börsen inte reagerar överhuvudtaget, och att då kommer liksom Trump att infria det han säger eller trycka på ännu hårdare så att vi börjar reagera. Men han vill väl inte att börsen ska gå ner egentligen, utan han lyfte väl i sitt tal i Davos att han hade levererat med samma var 50 stycken all-time high och liknande, så är det. Barnens fritidspedagog sa till mig att han trycker ner börsen med flit så att hans kompisar ska kunna komma in och att han liksom kör den åt olika håll. Jag tycker den spaningen är lika mycket värd som någon annan. Vi vet inte. Ja, det var nog ganska många av hans kompisar som visste om att de där tullarna skulle komma just den här dagen de kom. Dollarn då? Under 9 kronor i natt, lite över 9 nu. Ska vi skratta eller gråta, tänkte jag säga? Är det bra eller dåligt? Nej, men det är klart att allt annat lika så är det dåligt för svenska bolag, för man har rätt mycket intäkter i dollar och så blir det negativ effekt i redovisning och sådär. Sen tror inte jag att det är inte som det var förr i tiden att man hade en väldigt stark tonvikt på att bara producera i Sverige och sen så sälja i dollar, utan nu har man ju produktion över hela världen så att det är mest en redovisningseffekt, ska jag säga. Och sen är det väl fortfarande så att USA är ju inte direkt ett lågprisland, så att dollarn skulle ju kunna gå ner, så det ändrar ju inte konkurrenskraftssituationen i sig liksom, så här, tycker jag, utan det är nog fortfarande rätt gynnsamt för europeiska bolag, japanska bolag, även kinesiska bolag, visavi amerikanska bolag. Och det kanske är också en förklaring till varför man vill ha de här tullarna. Det är att få att amerikanska bolag ska få en liten hjälp på traven. Spännande. Många rörliga delar, och många rörliga delar har vi i Ericsson också. Vi kanske ska riva av rapportsnacket direkt. Den kom in starkt, man höjer utdelningen och lanserar då ett återköpsprogram. Lotta, dina expert Ericsson-tankar? Ja, jag har ju lovat att ta den här från Peter trots att jag har lämnat storbolagsvärlden, och Ericsson kanske har en anledning till att jag gjorde det också. Men man får väl säga att liksom, världens längsta nödlösning i form av Börje Ekholm, han har ju ändå så här levererat nu på slutet, och nu kommer ju äntligen de här återköpsprogrammen som folk har velat ha, och han får ju upp lönsamheten. Det är väl lite som gässet, försäljningen är väl inte kanon, men lönsamheten är ju någonstans det viktiga, och det är vinsten man ska bedöma bolaget på. Jag älskar hans glasögon. Det är det enda jag tänker på. Han hade solglasögon i Davos på CNBC. Skapade viss ännu coolare. Jämförelse med S&P är intressant. Ingen tillväxt och enorma slag i kursen. Ja, kanske lite elakt, men tittar man tar ett steg tillbaka så har ju S&P haft svårt att visa upp någon tillväxt, och Ericsson över tid har inte heller haft någon tillväxt. Sen är det lite svårt att jämföra för man har köpt och sålt sådär. Och sen har det varit enorma slag i vinsterna så att det är väl två bolag som ska egentligen vara rätt lågt värderade, vilket de båda är, för att det är också den här slagigheten i vinsterna och sen egentligen ingen riktigt organisk tillväxt. Snart i en småbolagsfond. Jag hoppas verkligen inte. Men några tankar kring det här med återköpsprogram. Jag tänker att S&P och Ericsson har väl det även gemensamt, att man köper tillbaka nu en hel del aktier. Gillar marknaderna det, tror ni? Det är lösningen när man inte växer? Ja,
För det är väldigt Jag lyssnade på en presentation igår hos analytiker som hade faktiskt systematiskt kollat vad det hänt om alla svenska bolag då, som har då lanserat ett återköpsprogram före och dess efter. Och det var rätt entydigt positivt. Där man då, de bolag som köper tillbaka aktier tenderar att outperforma börsen som helhet. Så det finns ju ett stöd i faktiskt utfall. Men det som jag kan tycka är lite, nu i den här småbolagsvärlden som jag befinner mig i när bolagen lanserar återköpsprogram, det är ju att likviditeten är ganska dålig ändå i många av småbolagen, och kommer det då återköpsprogram på det så blir det aktier som inte är tillgängliga för allmänheten, och då blir det ännu färre aktier för oss som vill investera att handla i. Så att som förvaltare kanske det inte alltid är entydigt positivt, även om det är positivt för bolagen att de känner styrka i sin egen verksamhet. Men just i fallet med mindre bolag kan man också tänka sig så här att om man köper tillbaka aktier, hittar man ingenting att förvärva istället, eller så att man kan växa verksamheten, så att deras enda sätt att distribuera pengar är att köpa tillbaka sina egna aktier. Det kanske inte är så bra heller. Jag har lite hönan och ägget-känsla att de bra bolagen återköper aktier, så börjar det. Och sen så gör man den analysen du gjorde, sen börjar dåliga bolag köpa tillbaka aktier. Bara för att Just det. Betyder det att Ericsson är ett dåligt bolag? Ja, men av andra skäl. Ja. Så Ericsson är ett extremt framgångsrikt bolag i sin bransch, men det är en tuff bransch som faktiskt över tid inte har växt speciellt mycket. Men nu kanske förutsättningarna är lite bättre, för nu har väl Huawei, man uttalar inte så, men nu har ju de problem att agera på olika marknader, så förutsättningarna kanske blir lite bättre. Huawei har jag lärt mig. Ja, Jag tror inte den kinesiska är bättre än din. Och i rapporten så är marknadsutsikterna faktiskt ganska hyggligt positiva, får jag väl ändå säga. Sen tycker jag bolaget snarare är dåligt för att det har förvärvat så mycket skräp genom åren. Så på så sätt är det väl bra att man slutar med det och köper tillbaka aktier istället. När slutar börja då? Sista frågan. Det är väl bäst att fråga honom. Ja. jag vet, han har ju hängt kvar länge nu. Väldigt, Han måste ju tycka det är kul, i och med att tanken var väl att han bara skulle vara kvar något år tills man hittade någon annan. Men han trivs ju med det han gör, verkar det som. Jag tänker i slutet av året. Bra gissning. Vi går vidare till Intel som rasade tvåsiffrigt i efterhanden igår på grund av mjukare prognoser och problem med produktion. Jag frågar mig ibland om liksom flaskhalsar ska bli ett återkommande tema även här. Apropå flaskhalsar vill jag visa den chokladask som är 50% av Lotta. Vi har pratat mycket om det här märket. Vi har väl inte gjort reklam så jag har tejpat över varumärket, men vi har pratat mycket om det i podden, börsor. Och det är flaskhalsar också här, eller hur? Ja, för den röda asken var slut i de 3 butiker som jag sprang runt och letade i, så det fick bli en gul. Ja, men jag är tacksam i alla fall. Kanske ska se det som ett gult kort istället för rött kort. Ja, hellre gult. Jag kan lägga till att det är brist på nötkött också. Det stod i min matvarubutik igår. Jag skulle köpa någonting där. Och det fanns nästan ingenting. Det stod det som att det är en brist i Sverige. Och det har man ju läst om. Men generellt är det lite svårt att se att det ska bli som flaskhalsar i ekonomin efter att industrikonjunkturen i USA och i Europa har varit oförändrad i 10 år. Lite ledig kapacitet borde finnas i fabrikerna, kan man ju tycka. Den sista nötreflektionen är att trippelnöten är borta i askarna sedan länge. Ska vi gå tillbaka till det? Jag har inte Okej, men vi stannar med tokigheterna då. För Donald Trump har nämligen stämt JP Morgan, eller hotat med att stämma på $5 miljarder för att han av politiska skäl ska stoppats från att göra banktjänster med banken. Hur kom han på $5 miljarder? Och hur kom han på JP Morgan? Och hur kom han på Grönland? Ja. Det får vi nästan inte skratta åt. Men vi går vidare och nämner då att Truecaller släppt preliminära siffror igen. Ni kanske minns i Det här blir bara värre och värre. Ni kanske minns i december när aktien föll en hel del. Nu visar det sig att annonsintäkterna som då skulle bli väldigt dåliga inte blev lika dåliga som befarat. Aktien stiger 15%. Jag tycker personligen att det är lite konstigt att man ska komma med en vinstvarning först, sen en omvänd och rapporten ska komma om 2 veckor. Och här ser vi då aktiekursen under den här perioden. Man syns ju ganska tydligt när de här olika vinstvarningarna i olika håll kom. Några reflektioner kring Truecaller eller det här fenomenet då med att vinstvarna och omvända och hit och dit? Ja, men om vi såg på den grafen så du hade där, Elin, då var det ju från
siffror från aktiekursen från 1 december, men de kom med en ganska svag rapport för tredje kvartalet också, om man drar ut det. Och då var det ju också annonsintäkterna som var fallande. Jag tror man har förbjudit att man inte får göra annonser för alla typer av produkter i Indien då, där Truecaller verkar. Och om då vinstvarna i december på grund av att annonsintäkterna är sämre och nu nästan får komma med en omvänd vinstvarning för att annonsintäkterna helt plötsligt inte blev så dåliga som man trodde. Det visar ju bara hur svåranalyserad den marknaden är. Om bolaget som verkar i Indien inte kan skatta sina annonsintäkter, då är det ju extremt svårt för sådana som oss som sitter här i Sverige och fryser att göra det. Man kan ju möjligtvis reflektera över att jag tycker många bolag verkar som tolka det här regelverket olika. Så när ska vi vinstvarna och när ska vi inte? Och sånt där. Och där kanske man funderar kring hur man ska lösa det här. Det var väl det dyker upp. En del bolag är väldigt ofta får gå ut åt olika håll, andra bolag gör det aldrig. Och, så att någonstans finns en tolkning som jag tror vi hittar lite mer praxis. Så här. Och i det här fallet känner man ju att det är så pass svårt att faktiskt ha koll på hur det går för bolag. Så man kanske till och med bör avstå från att guida eftersom det faktiskt är så pass volatilt och svårbedömt för i det här fallet bolag. Ja, men jag vet, nu pratar jag bara på känsla, men det känns som att NCC är ett sånt bolag som har tolkat det här regelverket ganska hårt. För de är ju ofta ute, tycker jag, med nedskrivningar och av olika saker. Och det var, år sedan, alltså. Ja, men jag tror det var någon nedskrivning i Norge, om jag inte minns fel. I kategorin udda vinstvarningar kan man slänga in Traton tidigare den här veckan, var det det? Ja. Att man guidade om kassaflödet. Ja, den har man inte sett innan. Nej. Nej. Kul. Ändå ganska få vinstvarningar i Sverige hittills nu när vi går in i rapportsäsongen. Tycker du det? Jag tänker, jag fick ju en Apotea tidigare i veckan. Omvända från Bone Support. Ena hållet och andra hållet från Truecaller. Jag vet inte. Vi hade väl 2 små idag i Net Insight och Transtema också. Så att, vi har ju pratat om det att december kändes som en ovanligt kort månad i år i och med att julen låg som den låg. Och det kanske börjar gå upp för en del bolag nu att alla de där ordersen som man skulle fått i december, de kom nog inte. Jag tänkte att jag skulle leda vidare till era tankar inför rapportsäsongen. Kanske inte kan, vinstvarningsmängden kanske varken säger bu eller bä, men någon känsla allmänt inför rapporterna? Alltså om man tar ut som avstamp i såna här makrotrender och grejer så känns det som att det liknar ganska mycket egentligen stora delar utav 2025 då, att man hoppas att det ska bli lite bättre generellt då för industribolag och så här. Men det låter ju inte riktigt så från analytikerhåll när de har haft de här avstämningssamtalen med bolagen att det har skett speciellt mycket. De nischer som har vuxit snabbt tidigare fortsatt att göra det och de som har varit tråkiga har fortsatt att vara det. Så att jag tror inte riktigt man har målat upp någon bild av att det kommer bli så väsentligt annorlunda trender det här kvartalet. Då. Sen är det klart att konsumtionen verkar vara på gång och gått upp rätt mycket. I Sverige det är ju uppenbart att det vände i somras ungefär och sådär. Men då ska man få med sig vinsten också. Och det kanske var det som, det är inte lika säkert för att det blir mer och mer sån här, tycker jag, kampanjdriven försäljning. Och Black Friday har blivit en svart månad minst. Och det kan fortsätta en bra bit in hela julförsäljningssäsongen. Så att det där är väl ett bekymmer. Men ja, sen är det svårt med konsument också. Det borde vara bra, men det är klart att det är alltid koncepten som måste fungera också. Jag tycker det känns lite som, när man läser alla analyser och alla prognoser inför rapporterna nu så känns det som att analytiker har dragit ner estimaten 2% på organisk tillväxt och sedan 2-3% på valutan också. Och valutan det är ju som vad det kan man inte styra över. Så att jag tycker inte att det finns jättemycket positivism in i rapporterna och jag tycker att man kände nästan så in i Q3-rapporterna också. Så. Men då då var ju faktiskt vinsterna ganska mycket bättre än väntat överlag och det var ganska kraftfulla uppgångar på rapporterna. Nu säger inte jag att det ska bli så, men jag tycker man har liksom lite samma försiktiga känsla från både investerarkollektivet och analytiker. Och, men nu får vi ju se. Essity var egentligen ganska bra. Det var ju med att aktien gick ner snarare än att rapporten var svag och Ericsson var ju
bra idag. EQT var väl ganska okej igår också. Så att, ja. Men om det här är känslan inför så undrar jag tänkte att det här skulle bli ett jättebra börsår. Och då vill jag ha en bra början med en bra rapportsäsong om vi är lite halvljumna. Ja, men 23 januari, året eller En positiv faktor som vi också pratat om för hela förra året, apropå reprisartade tendenser, det är ju att Tysklands motor ska värma hela Europa på något sätt. Så har det inte riktigt blivit. Men tysk börs har gått bra ändå. Man stimulerar ändå väldigt mycket. Man ska bygga försvar och skapa liksom en kraftig orderingång på något sätt. Ja, nej, men det är klart, man får gräva djupt i databanken helt enkelt. Då. Och som Lotta vet att säga, jag har en graf på det där. Kan jag säga. Och så, det här är faktiskt orderingången till tysk industri. Och ni ser, det är en negativ trend. Den övre är då från ordrar från exportmarknaden och den undre är då från hemmamarknaden. Men under hösten har det faktiskt skett någonting. Plötsligt är det en kraftig uppgång från hemmamarknaden. Och det är väl där försvarsindustrin, man lägger väl orden på hemmaplan, och infrastruktursatsningar, bygg och så vidare. Där tycker väl jag i alla fall att det finns signaler om att det händer någonting i tysk ekonomi, och det kommer vi att se under 2026. Och där tycker jag att prognosen ligger alldeles för lågt. Det kom ju PMI från Tyskland i förmiddags här nu också som var liksom lite bättre än förväntat. Jag tror att industri-PMI låg bara 49,4 istället för 48, någonting. Ja. Så att det bekräftar väl liksom nästan den bilden som visas på graferna där också. Att det är ju inte bra, men det är ju liksom mindre dåligt än ja, men så är det. Jag gissar på att det här ska också då spiller över till de svenska bolagen som ändå är ganska exponerade mot Tyskland. Absolut. Så är det definitivt. Och jag tror att i den här siffran så är det också såna här stora orders helt enkelt. Då, vilket typiskt sett är det som det stora varor helt enkelt. Grupper som har dragit upp rätt mycket. Det som heter investeringsvaror. Det här, och det är klart att där finns ju underleverantörer som inte bara finns i Tyskland. Så att de kommer väl dyka upp i Sverige. Och Tyskland är ju det är kanske Norge som är Sveriges största handelspartner, men så är väl Tyskland tvåa då. Och sen Storbritannien. Ja, ungefär så. Så att det är klart det är viktigt. Måste slänga in lite grus i maskineriet. Dels har vi ju Trump som kan införa tullar, men det har vi tjatat så mycket om. Kina däremot då, som faktiskt har klarat sig ganska bra genom handelskriget hittills får man säga. Det finns en farhåga att de ska ösa ut billiga gräsklippare över Sverige när USA inte vill handla med dem längre. Nej, men jag tycker det är intressant med grafen. Det här är utrikeshandeln i export respektive import i Kina. Och den har ju vuxit ganska ordentligt förra året. Det växte ganska ordentligt förra året. Då. Jag tror att det är lite förenklat. Helt plötsligt de här gräsklipparna som är ämnade för USA har vänt i hamnen i Long Beach och på väg mot Rotterdam. Jag vet inte om det är så enkelt. Och så, det är en storm så där kan inte... Jag kan säga att man tror att det där bara är kinesiska staten som bestämmer sig, men det där är ju naturligtvis kinesiska bolag som försöker hantera situationen. Så att, och då hittar man väl de här produkterna nya vägar ut i världsekonomin. Sen är det väl förstås, om man struntar där, jag tror, det är ju ett land med deflation och hög konkurrens mellan inhemska tillverkare. Så att det är ju klart att kinesiska produkter kommer att bidra till någon form av prispress. Och det ser vi ju i bilindustrin, vi känner ju alla till då. Så att det är ju men Kina är ju en otroligt framgångsrik konkurrent helt enkelt. Och det kommer ju inte bli mindre framöver. Oroar det då, om vi ser här bolagen i Europa och på hemmaplan, att vi ska liksom sköljas över av en mängd kinesiska varor och att då, om vi nu har konsumenter som fortfarande är lite priskänsliga och multilojala och inte längre bryr sig så mycket om varumärken, så kanske man går och köper det kinesiska. Några reflektioner kring det? Nej, men det är inte så att bolagen som man träffar lyfter den här frågan. Det är väl mer enskilda bolag som drabbas snarare än liksom hela kollektivet av svenska företag. Men jag skulle gissa att i den siffran att det är väldigt mycket bilar. För de är ju dyra också, så det som drar ju upp värdet. Och det är ju så, det tycker jag att man ser. Man ser ju mer kinesiska bilar rulla på gatorna var man än är någonstans. Men Husqvarna älskar väl inte kinesiska konkurrenter, skulle jag kunna tänka mig. Vi går vidare med en bild som visar svensk BNP som då ska trotsa dessa utmaningar och bli riktig raket. Vi har väl, är det fram till november vi har siffror? Ja, det är sista kvart. Det är Q3 där faktiskt. Då.
Nej, men ibland känner jag som att när vänder svensk ekonomi? Jaha, den vände någon gång där i juni skulle jag säga då, eller kanske till och med lite tidigare. Men så känns det väl inte riktigt? Nej, men jag tror att om nu tittar man på den här detaljhandeln, den är väl upp en 6-7% i volym då, så att det är ganska mycket. Men det som jag tror saknas, det är väl då att arbetsmarknaden ska ta fart, men det vet vi ju att det tar alltid en tid efter att konjunkturen vänt, och sen så när man känner sig lite mer trygg att det där är positiva trender, då kommer också sysselsättningen upp då. Och det är först då, tror jag, som gemene man känner att konjunkturen vänt. Men siffrorna är ju goda, för näringslivet är väldigt optimistiskt också inför nästa år, så att jag håller med. Det är alltid så här, man känner att det är halvfullt eller halvtomt i det där glaset, men siffrorna är faktiskt starkare tillväxt i Sverige än det varit i USA under de senaste kvartalen, vilket är lite intressant att notera. Jag noterade förra veckan när jag skulle till kontoret, och då gick jag förbi H&M. De håller på att bygga om sin butik igen på Hamngatan. Och då hörde jag ju som ett gäng byggare som stod där inne och hamrade. Och jag tänkte, gud, vad pratar de för språk? För men då var det danska de pratade, och det kände jag att det kanske är ett tecken på att byggkonjunkturen i Danmark inte är så svår. Danskarna kommer hit och renoverar H&M-butiken. Ja. Så kanske dansk byggkonjunktur kanske man inte ska spela så mycket på. Vi tar en sista bild. Jag bävar att ta dagens sista bild, för Elin blir arg på mig om jag släpper igenom fler bilder som visar att småbolagen ska resa sig 2026. Vi är ändå 23 dagar in och Jag är rasande nu. det har inte varit så. Och alla förvaltare säger samma sak, Peter, så du får verkligen... Jag tänker att det är Lottas bild egentligen. Men det är väl bara... så han tar fram grafer åt mig fortfarande. Det är ändå ganska intressant. Alltså, stora bolag har gått 30% bättre än små bolag så där på 4 år, vilket är så mycket. Sen är det klart att innan den här perioden så var det tvärtom. Nu har vi den här ordningen ungefär samma, ska vi säga, på 10 års sikt. Och stora har gått ungefär samma som småbolag då. Men det är ju väldigt flödesstyrt det här. Ja. Spararna verkar inte gilla småbolagssegmentet, så att det är inte här optimismen finns. Så jag tror att om det här synen på småbolagsfonder, vad säger du Lotta, för det vänder, jag hoppas ju det. Då får vi också de här inflödena, och då tror jag att det kommer att se rätt annorlunda ut. Då. Men det här är ju som kämpigt för småbolagsförvaltarna, att det hela tiden är utflöden. Ja, men för indexet som visades där, det är ju Carnegie Small Cap Index. Och jag tror att 20% av det indexet består av fastighetsaktier. Och fastigheter har ju som inte varit någon het sektor på länge på börsen heller. Så att jag tror att det är en förklaring till att indexet som helhet inte har gått. Och sedan är ju väldigt mycket byggrelaterat. Och du vet ju själv när vi satt och pratade, vad tycker utländska investerare om Sverige? Men vi är folk som har rörliga bolån och liksom högt belånade och sådär. Så att det är många som har varit rädda för Sverige AB. Men nu tycker jag någonstans att Sverige har bevisat sig, eller svenska konsumenter eller svenska invånare har bevisat sig att vi klarade oss igenom den här bostadskrisen då, eller bostadskris, men det var ju högräntekris som vi hade i våra plånböcker. Så jag skulle inte förvåna mig om man skulle kunna attrahera lite mer utländskt kapital bland svenska småbolag framöver också. Ja, och kanske också att inhemska aktörer kanske funderar på de amerikanska tillgångarna som man har ackumulerat ganska mycket de senaste åren, hur det ser ut. Så klart, kronan har ju stärkts mot alla valutor nu i år. Det är bara 23 dagar in på året, men ändå det är i alla fall någonting. Kronan är stark. Ja. Och dollarn blir svagare och svagare, och då borde man vilja plocka ut pengarna från USA och stoppa in dem i Lottas småbolagsfond. Eller Peter. Det finns andra alternativ. Ja, då vill jag se choklad. Jag tror bra slut där. Ja, det är fredagskänsla. Tack för att ni kom. Tack för att ni tittade. Ät en bit choklad, ha en trevlig helg. Så ses vi igen på måndag. Ja, tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.